Ja, här är vi. Valhallagatan 1 i Göteborg, Scandinavium och match 7 alltså mellan Frölunda och Leksand. Vilket av lagen ska ta sig vidare till semifinal? Det är den stora frågan. Lasse Johansson hos hemmalaget som såklart längtar efter en sådan. Och det gör en unge, Felix Unger Sörum, hos gästerna också såklart när Leksand är här för att försöka ta ytterligare en borta seger i den här matchserien. Det är 12 044 sålda biljetter här i Scandinavium. Då blir det en första teckning då mellan Niklas Lasu och Lukas Vejdemo för att Selarik ska nå den. Han gör det dock i andra läget och hittar den där öppningen för Alvenäs. Då är det första formationen som skapar bortalagets vassaste målchans. Karlberg finns där inne för direktskottet. Eddie Larsson hinner upp den där pucken och kan bibehålla trycket offensivt för Anton Johansson. Och det där är inte långt ifrån, även till och med i ramen. Hand om pucken. Slutminut av perioden då när den där landar hos Lasu. Här fylls det på med Nässén. Born finns där inne även han. Nu är det nära Frölunda ledning. Den där pucken är fin för Max Verino! Så hamnar han ut ur vinkel. Studsade över bladet i det läget. Smart spelat där utav Elvenäs. Nässén. Så finns det på både Born och så Lasu kommer åka. Då det är en jätteräddning från Filip Larsson. Det är en monsterräddning från Larsson när Niklas Lasu igen får chansen att bli målskytt. Friberg, det är en bra passning. Det är ett jätteläge för Mikael Rohoma. Så hittar de ändå öppningen till slut. Får tillbaka den där, Linus Högberg. I nästa sekvens. Larik får jobba vidare och vinner också tillbaka pucken för Elvenäs. Elvenäs hittar någon öppning. Han hittar Matt Cato. Den där serveturen! Oh, men den går i mål! Den går i mål! Serveturen kommer in framför Lasse Johansson och där är utjämningen! Här har vi ettrigheten, intensiteten i den här formationen igen som bär frukt även den gången. För pucken hamnar där i den där möjligheten! För Patrik Norén som kommer upp smygande på bortre stolpen. Max Friberg. Edström. Edström vandrar inne. Hos Johansson. Och returen ut för Matte Strömvall. Och den där pucken finns fortfarande lös att tampa då. Torell med god fart. Lang utmanar Folini i skridskåkningen och så tar han vägen runt. Hittar inte öppningen själv, men då kommer ändå kvitteringen. Visst gör den det! Olle Alsing, 2-2. Vi är uppe på 60 spelare. Så hittar han den där passningen för Carter Ashton. Och så kommer signal för målburen ur sitt läge. Ja, oj vad det öppnades efter de två senaste målen. Här är chanser åt alla håll. Folin kliver på med sin fysik. Friberg. Och det där är inte långt ifrån. Innala. Hagebox finns inne framför kassen. Innala hålls på utsidan i det där sarghörnet. Men han har en. Och så hittar han vattningen.